Hallå allihopa, Svea Gamer här. Video Attack on Titan. Jag spelar på en random server idag. Första videon, yay. Jag kommer spela många olika spel, men idag är det Attack on Titan. Jag kommer spela League of Legends också. Gmod, ja, rätt så mycket. Snart Five Nights at Freddy's också. Men vi börjar med detta. Vad är det basic? Imorgon klockan 11 eller 10 då kommer jag skapa en server, och då går ni in på EU och sen filter och skriver ni Monkey. Finns det så mycket att berätta om? Ja, det finns tyvärr inte så mycket att göra. Hinner inte så mycket idag heller. Ja, men nu skiter vi i den, spelar vi. Så min gubbe tar lite Titans. Jag kan skriva hemsidan i beskrivningarna, så det är enklare för er att hitta den. Oh shit. Jag vill ha mig då. Jag är inte gratis. Men tja. Idiot. Men fan. Alltså det är så jävla ful. Så. Vi vann. Men ja, alla springer. Tack. Oh shit. Helvete. Han ska dö. Fan är den jäveln? Där är han. Ja, men vi ses i nästa episod av Attack on Titan.